Alltså det låter som det är någonting i buskarna här bakom mig, typ något djur eller någonting. Det är en massa anker nere i dammen här. Men det kan ju lika vara någon så jävla förrymd alligator som ligger där bara väntar på någon idiot som ska göra en dålig vlogg. Liksom han bara, äntligen, min plan har fungerat. Jag har legat här i 300 år, men det var värt det. Jag bara, synd för dig, för jag har AIDS, han bara. Hej och välkommen till en ny av trötthet. Det jag ville berätta var att jag har börjat i skolan och jag blev ganska förvånad för jag trodde inte att jag skulle komma in. Men i alla fall, jag gillar faktiskt skolan och vi får låna så här kameror där. Vi har ju riktig utrustning, därför så jag kan låna en riktig kamera. Så det är en Canon 80D som jag kommer filma typ resten av mitt liv med, känns det som. Och när jag var liten så ville jag gå porrfilmslinjen i Polen för att någon hade sagt att det fanns en sån. Och jag bara, det låter jättenice liksom. Bara gå i skolan och få ligga med snygga tjejer liksom. Nu är det säkert inte det jag hade fått göra. De bara, vi behöver en ny twink här. Jag bara, en vad? Men i alla fall, sen när jag då fick reda på att den här linjen inte fanns så blev jag lite ledsen. Och så fick jag gå typ så här estetisk linje eller någonting istället. Och det var inte alls lika. Och det absolut roligaste med det här var att när vi väl slutade och alla så här som skulle bli konstnärer, vilket var ungefär hela klassen, så hade vi en så här, jag tror att alla skulle ut och dricka öl tillsammans, någon så här återträff liksom typ 3 år senare. Och det visade att alltså typ 99% av hela klassen jobbade på McDonald's. Och typ den sista personen jobbade på Burger King. Och vi bara, det här var ju bra utbildning. Gillar du så tumme upp och subscriba och hej, skriv någonting roligt så kanske jag svarar. Det kommer jag garanterat göra eftersom det är typ, jag får typ en kommentar på alla mina videos liksom. Jag menar en sammanlagt, inte en på alla videos utan en tillsammans. Jag försöker säga hej då men det går inte så bra. Ha det bra guys, vi syns, jag älskar er alla. Bye bye.